Så här kan det gå till här i backen när man är flickvän och inte är så duktig på att åka. Då får man stå här och titta, typ som jag och Nomi. Här är Nomi, och här är jag, och här är backen. Och här ska de åka på det här lilla, lilla guppet här, eller vad man ska kalla det. Och där var det någon som åkte hej och hå. Och Nomi, hon är laddat här med sin kamera också. Så, vi har inte med oss systemkameran nu, för det snöar så mycket som ni kanske ser. Men här kommer snart våra grabbar. Inte här. Men ser ni där uppe i gult och vitt? Där har vi Perra. Nu kommer Perra! Perra laddar. Och nu kör vi. Oj, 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 oj. Han klarar hela vägen. Ja, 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 Perra. Här har vi en liten unge. Hej, hej. Nu är Morty. Och nu kommer Morty. Nu ska jag ta. Se om han klarar hela vägen. Oj! Ja, det gick ju bra.